Hej välkommen till ny rap på min kanal. Idag ska jag spela Overwatch, men vi ska köra Hide and Seek istället. Så man söker här på Finding Game. Ska vi kolla finns här. Har vi söker bara istället. Lucy Hide and Seek, please join. Nej tack. Det är inte roligt med Lucy Hide and Seek, för han är så OP. Hide and Seek. Den här är verkligen. Hoppas att jag inte kommer i spectate mode. Så det kan hända. Yes, nu har jag det. One shot. One kill. Köpte jag en sån här tryhard. Rendez-vous avec la mort. Får man börja? Okej. Det var ju lite konstigt när man fick börja igen. Tänk bara hocka runt sig. My ultimate is charging. Stanna och sätta sig här. My ultimate is charging. My ultimate is charging. My ultimate is charging. Jag kan få längst upp där. Nu kan vi komma. Det blir världens bästa. Enemies on my radar. Fara. I will protect the innocent. Okej. Ta mig. Jag går till nu här på min kanal. Idag ska vi spela Overwatch. Vi ska köra No Cooldowns, eller 500%. Jag vet inte om det är No Cooldowns, men det är 500% boost på allting, så det är ju hoppas vi. Åh, det är No Limits också. Men nu ska vi köra hans, jag brukar köra med Mac. Det har inte blivit så mycket videos på sistone för att jag har inte haft så mycket energi, så det har inte kunnat bli så mycket videos, men eller någon blir det ju egentligen. Tänk att bara kunna ta. Never trust fighting for what you believe. Walk it off. Capture the healer. I'm on fire. Oh, I've got you in my sights. Get me. Point and lock.
Healing him up. Die, Cedar. Get over here. You're not getting rid of me that easy. Just as Sangin expects. I feel unstoppable. You in my sights. I've got unfinished business. Right the head! This is a tactical visor. The point is mine. The name's McCree. Well, I've got you in my sights. I am taking the objective. Join me. Just nu om man tänker. Ja. Fast hon kan inte så här. Hennes huvudet. The true enemy of humanity is disorder. Time to play. Fire in the hole.
First round one. You have been judged. Simple geometry. I am on fire. A new hero tidings. I've got you in my sights. Stop them now. Better. The dragon is sated. I must redeem myself. Joke is off my point. I've got you in my sights. We cannot allow them to take the point. You Wakateki Okuro! The dragon consumes. Tatuva has got you in my sights. You're taking the objective. Stop them! I must reclaim my honor. Wakateki Okuro! I think you're Reaper. Get these jokers off my point! Death walks among them. I've got you in my sights! I've got you in my sights! That which doesn't kill you. Hanzo! Genji is with you. The point is mine! And you can't have it! Most of my ult here. Thank you. We're all soldiers now. You ain't seen me angry. Victory. Play of the game. Skriv gärna en kommentar och glöm inte prenumerera ifall du är ny. Ifall du vill se mer av det här. Så som jag sa, tumme upp videon. Så ses vi i nästa video. Ha det bra och hejdå!